Jag hoppas ni som står, det vill säga så här, om ni inte hör mig långt bort så får ni komma närmare. Ja, det här är alltså då Kastonien som är ett sånt här som vi kallar för CB inom Svebrick. Det är, vi använder ju mycket såna här olika förkortningar, men CB står för Community Build. Så det är ju ett koncept då där vi är flera olika byggare som kan med olika moduler bidra till en större helhet helt enkelt. Och Kastonien är då med, som ni ser, medeltida tema. Och det är just nu någon slags mittemellan-variant mellan den andra och den tredje utgåvan av Kastonien. Så vi är, jag tror, 6 stycken byggare den här gången som har varit med. Så det är den gamla staden från Kastonien 2 som vi har byggt ut med 2 plattor till nu till den här utställningen. Så vi har egentligen 2 standarder nu, en som är stadsmodul och en som är landskapsmodul. Och då spikar vi vilket gränssnitt man ska ha till grannen. Och vad man bygger däremellan, det är ju lite upp till var och en. Och hur brett man bygger. Det är väl sällan smidigt att bygga smalare än typ en rad basplattor eller 2. Men däremellan så är det, ja, man kan bygga så stort eller lite man vill. Och ja, så konceptet är ju att ge en ram för att få möjlighet att slå ihop det till en större helhet. Men ge stor frihet för varje byggare att välja både övergripande innehåll och lite mer detaljer och sådär. Så jag har byggt den här biten här, så jag har inte så jättestor del av den här, men en 2 basplattor här med en kogg och lite hus, och nu har vi byggt till den här, som sagt, 2x2 plattor blev det för mig då, med 2 plattor till där. Och nu den nya standarden här med landskapet här då, som, så här har vi Retrobricke, Magnus, och sen har vi Eriol, min, så är det Dalle och Hoppmark som har varit med på den här då. Så det var väl 3 minuter om Kastonien, så om ni har några frågor så svarar jag gärna, annars får vi försöka jobba vidare med tiden här. Vi får ta frågorna imorgon. Slutfrågor framåt. Snyggt! Ja.